vem fan är det alltså? Men det är vem fan är det alltså? Men du, det är ingen. Men Adje! Alltså, vem är det som bestämmer? Va? Du fattar att du måste lyssna på mig, okej? Okay? Du fattar du va? Va? Hallå? Alltså, fattar du det eller? Kunde att sluta. Du ska fan lyssna på mig, det fattar du va? Du ska fan döda dig, fattar du nu? Du ska dö! Alltså på riktigt, vad... Jag har inte gjort någonting, jag lovar! Det är han som kollar på mig! Ja, men det spelar ingen roll. Va? Fattar du det? Fattar du det, eller? Jag är här också. Var lite snett, så jag kommer kliva ur först. Så du ska fan lyssna på mig, okej? Fattar du det? Va? Men fan tror du att det är? Jag har gjort någonting, du vet att jag har gjort något! Alltså jag blir så jävla sur på dig, fattar du det? Ser jag dig? Nej, alltså på riktigt alltså. Jag bestämmer över dig. Du är bara skit. Du är inte värd någonting. Jag hoppas att du förstår, va? Snälla, lägg av. Du är fan inte värd någonting, va? Adje! Alltså, passa dig som fan, alltså. Du ska passa dig som fan. Vet du att jag har gjort någonting? För i helvete. Du, alltså... Adje! Seriöst. Sluta! Adje! Du får ingenting, fattar du det? Du är värdelös. Du är... Hjälp. Vem tror du kommer hjälpa dig? Tror du någon bryr sig om patetiska lilla du, eller? Passa dig. Men, I'm gonna call the police if you touch her again. Thank you for reacting. You're the only one who has reacted today. It's a social experiment. Yeah. Well, you're fantastic. Thank you so much. You're welcome. I can't believe people are not reacting. I'm the only one reacting. You're like a hero. Thank you so much. Bye.